Sagan om Göran. Jag är en grön båtbitare. Jag har 6 ben. Jag trivs i högt gräs. I buskar. Och träd. Solen inte skiner. Höst med löv, en brun svamp. Längtar efter flickan. Så jag kan pussa. Nu han tycker hon klättrar långt upp i ett träd och spelar på sina ben för flickorna ska tycka om det. Så de kommer åt och pussas. Som kan lägga ägg. Långt ner lägger äggen långt ner i marken. De övervittrar och lägger äggen långt ner i marken. Ett år. Och de dör sen. Jag hittar ingen tjej vårdbitare. Jag hoppar iväg någon annanstans. Hjälp! Hjälp! Hjälp en orm med fiende. Jag klättrar snabbt upp i trädet.